Morsning korsning! Vi kan ju såklart använda grafikprogrammet GIMP för att generera någonting som vi kan använda som maps i våra spel. Tänkte vi tar och tittar på hur man gör det där. Vi startar igång GIMP och gör oss en ny bild. Storleken på den här bilden, säg 1024 x 1024 pixlar. Nu ser jag att den har valt RGB-färg, så det vill jag ändra. Jag går in i den här och säger gråskala. Nu gör vi en ny bild 1024 x 1024 stor 300 DPI får bli en bra upplösning Färgrymden säger jag ska vara gråskala och precisionen 8 bitars heltal. Det fungerar alldeles strålande. Jag kan välja exempelvis 16 bitars. Det fungerar också. Vi trycker på okej OK knappen. Så nu har vi oss en Nästan en bild i alla fall. Det är en vit yta än så länge som är gjord att vara gråskala och den är 1024 i kvadrat. Nu ska jag rendera någonting som gör att det här funkar att använda som en värd. Vi kan göra detta automatiskt i GIMP genom att exempelvis högerklicka. Filter. Rendera brus och välja exempelvis eh, Simplex brus. Då får vi ett sånt här utseende. Jag kan då... Om vi tänker oss hur den här världen skulle tänka se ut så alla mörka ytor är dalgångar och alla ljusa ytor är bergstoppar. Det här blir en mycket konstig värld. Om vi tar och minskar skalan på den här bilden avsevärt och har kanske något sånt här. Alla mörka ytor kommer mer eller mindre att bli sjöar här. Så vi kan hålla på och fixa lite här på den här bilden. Så att den blir lite ungefär som vi hade kunnat tänka oss. Som sagt, man blir bättre och bättre på att se på en himap-bild och förstå hur den funkar i verkligheten. Låt oss säga att något sånt där blir helt bra. För att göra lite mjukare stigningar i den här så brukar jag gå in under Filter, Oskärpa och lägga på lite Gaussisk oskärpa på den här. Hur mycket vill vi ha? Ja, jag håller ett öga på bilden under tiden vi drar. Det där ser lite väl mycket ut. Det här blir lite för lite. Jag tar någonting däremellan som gör att det blir lite lugnt och fint sådär. Okej okay knappen och eh, nu tycker jag vi har våran eh, bild. Det här blir min high-map. De mörka ytorna ska vara någon form av hav så den där är jag nöjd med. Vi tar arkiv och exportera på den där. Jag lägger den på desktop och kallar den här bilden för eh, clouds.raw exempelvis. Så exporterar vi den bilden. Planär måste det vara. En OBS på Planär annars blir det här helt tokigt. Och exporterar den där. Nu hoppar vi in i Unity igen. Jag vill göra mig en ny scen så jag klickar File. New Scene. 3D-scen. Och i min nya 3D-scen så vi kan vi väl spara den här under Scener och kalla scenen för Clouds, så att vi har den sparad också. Så jag vill göra en terräng återigen. Trycker på plus, 3D-objekt och eh, terrain. Flyttar min ter terräng minus 500 i eh, X och Z-led så att den landar i mitten. Kan titta på den lite från sidan sådär. Så. Nu ska vi se till och importera våran nya bild så med terrängen markerad trycker jag på den här knappen för att hantera just terrain settings. Scrolla ner till import raw. Och väljer bilden som då ligger på skrivbordet och heter clouds. Det var den vi gjorde nu. Åttabitars, jajamensan det var det. Den läser information i eh, den här den läser in himap-filen och gissar ganska väl för det mesta på vilka siffror som är de rätta så att säga och eh, i det här fallet så gissar den ju helt rätt. Jag vet mycket väl om att den här 600 kommer att bli lite mycket, men vi importerar väl ändå det där. Så där, här är den här bilden som vi nyss gjorde. Återigen så är det alldeles för höga toppar i den här så jag drar ner topparna, testar med 100 Ja, det kanske funkar. Vi får scrolla lite närmare och se att 100 verkar nog vara ganska fin på den här. Jag kan fortsätta och minska upplösningen på himapen för att platta till och ta bort lite, vad ska man säga, onaturliga veck och grejer. Låt oss säga att det här blir en bra värld. Nu vill jag ha lite textur på den här världen också. För att fixa texturer så här uppe hade vi fler verktyg än bara redigera just terrängen. Så det jag vill göra nu har med texturer att göra och den knappen har vi där. För att greja med texturer så tar jag och börjar med att gå iväg till en webbläsare och hittar eller ja, jag söker helt enkelt på Grass Texture Tileable. Hittar en del olika grästexturer som enligt egen utsago i alla fall är tileable. Eh, vad ska vi se om vi hittar någon trevlig? Ja, den där så ganska trevlig ut tycker jag. Vi tar och eh, klickar på den, visar för den filen. Och ja, den där grästexturen skulle du kunna tänka sig att fylla våran värld med. Så vi tar och eh, sparar den bilden. Inne i projektet kan väl vara lämpligt. Under assets så gör vi oss en ny mapp som vi kallar för textures. Och i textures mappen kallar vi den bilden för grass. Så nu har vi sparat själva grästexturen. Om vi tittar på den här grästexturen så kommer den att bli väldigt platt. För att göra den mindre platt så vill jag koppla en Normal Map på den här bilden. Normalmappen, vi ser ett exempel på vad det är för någonting som NormalMap kommer att generera. Om vi här har våran indatabild där så kommer normalmappen att generera en sån där bild. Och den här bilden på samma sätt som en high map ungefär så innehåller den information om hur vi kan se skrovlighet i en yta i brist på bättre ord. Så det gör vi och vi tar och helt enkelt bara drar den här bilden på gräs på en annan skärm som du inte ser så drar jag då in bilden på mitt gräs och lägger där. Utifrån den här bilden så har den då genererat en normalmap som funkar bra. Så den här normalmappen vill jag använda så jag trycker på download på den där. Och kan se hur normalmappen ser ut. Så där ser normalmappen ut. Strålande. Den där vill jag använda mig av så jag tar och och drar in den filen, även den, i mitt projekt. Här har vi Textures-mappen. Där ligger i gräset. Och på mitt skrivbord så ligger... Eller sparar jag den aldrig? Nej, där har vi den. Jag pratar en massa, du ser ingenting här. Där har jag min Normal map. Och eftersom det här är en Normal map som hör till gräset så döper jag den till Grass Normal map. Okej, det här är än så länge ingen normal mapp. För att det här ska i Unity uppfattas som en normal mapp så är det en liten detalj till som vi behöver greja. Jag markerar min bild som Unity nu tror att den är och under Texture Type så väljer jag vad det är för typ och eh, i mitt fall så är typen Normal Map. Så jag går under Texture Type och väljer att eh, den där bilden är en Normal Map. Trycker på Apply-knappen. Och jag kan då se här nere i min, eh, i, i min eh, asset manager att eh, nu är den här grästexturen en normal map. Okej, nu vill jag lägga den här gräset som vi har. Det är gräset som ser ut på det där sättet. Jag vill lägga det gräset på hela ytan här. Jag markerar terrängen, se till att eh, den där Paint Terrain knappen är tryckt under Paint Terrain finns det flera olika saker jag kan göra med terrängen. Jag kan måla hål, jag kan rita texturer, sätta height, smootha till height och så vidare. Nu är det texturer som jag vill greja med så jag trycker på Paint Textures. En terräng består av lager med olika bilder helt enkelt. Jag vill nu sätta ett nytt lager på min yta och använda den här grästexturen till det här första lagret. För att göra det så trycker jag på Edit Terrain Layers. Create layer. Jag har ju inget lager nu så jag tar och Create ett lager. Jag får upp en lista här över vilken av alla texturer som jag har hittat i ditt projekt vill du använda. Och ja, i mitt fall är det ju grästexturen som jag vill använda så jag createar mitt lager och väljer grästexturen. Så här är då mitt nya lager som heter New layer och det här lagret kan jag då hålla på och greja med. Nu tryckte jag något där. Här har vi då grästexturen som har lagts över min bild. Om vi zoomar in i bilden ordentligt så ser man ganska tydligt hur bilden upprepar sig. Det där kan vi fixa till. Om vi tittar på min bild så var ju bilden 1024 stor. Så... Jag skulle kunna ändra lite mer med tiling här för att kunna snygga till det här. Tilingen är just nu satt till 2x2, det vill säga efter två stycken unit-enheter så kommer den här att upprepa sig. Vi kan gasa på de här värdena, låt oss säga 512 och 512. Då kommer den här grästexturen att täcka över sig över en avsevärt större yta. Det där blev alldeles på tok för mycket så vi kan väl minska ner det till 16 16. På håll så ser vi att det här eh, landskapet liksom upprepar sig på håll ser vi det men eh, eller om vi går nära så ser vi att det upprepar sig på, på långt håll så ser det bara grönt ut. Vi skulle kunna hålla på och fixa och trixa lite grann med de här värdena tills vi får någonting som ser ungefär ut som det vi hade tänkt oss. Om vi tittar på marken speciellt nära kameran så ser marken väldigt olevande ut och för att råda bot på det där så har vi ju fixat oss en normal mapp så jag tar min normal mapp och drar och släpper på mitt nya lager där det står just normal map Och pang! Tittar vi på bilden så ser vi att vi fick till en lite mer skrovlig yta på den här bilden och på det sättet så gör vi helt enkelt för att eh, rita någonting som eh, vi kan använda. Vi har använt eh, Google sökning för att hitta en eh, grästextur och sen så kan vi använda det här Normal map online för att se till att fixa till det här. Så nu har vi genererat en map ifrån GIMP så det var GIMP Clouds som vi genererade den här gången. Det finns fler sätt att eh, skapa sina maps på men det här är ett sätt i alla fall. Tack för mig!